jobbat lite med min fru Petra på äktenskapsrådgivning här i församlingen. Och täällä seurakunnassa. där är egentligen Siellä samma oikeastaan problem. on sama Och ongelma. egentligen mänsklighetens en av största problem är kommunikation. Suurimpi ongelmia on Alltså kommunikaatio. det är väldigt svårt att Se on kommunicera. tosi vaikeaa Ibland kommunikoida. kommer någon och säger, men du Jos sa joku så tulee ja bra sanoo, på että sinä predikan sanot så niin här. hyvin, Så jag Saara, tänker, sanot näin. jag sa inte så. Ja mä ajattelin, että en mä näin sanonut. Jag tänkte något helt annat. Mä Jag ajattelin jotain verkligen sa ihan inte så. muuta. Minä en Därför att du sanonut näin. hör Mutta sinä kuulet genom din en sinun slags filter. filterisi kautta. Berättar. Jag har Sen något i suodattimen hjärtat. kautta. Du vet, i tron. Det kommer Uskossa väldigt fint och rent. Tosi Sen hienoa, kommer det genom puhdasta. min filter. Sitten se tulee Jag muun säger inte att det suodattimen kommer så kautta. smutsigt ut, men det En kommer sano, bara että- halva ut. Että se tulee niin likaisena Alltså, ulos, du mutta vet, tulee man vain har på puolet sitt ulos. hjärta såna här Kun on tankar. Det är sydämellä lite som sellaisia en ajatuksia. dröm. Du Se ser on en niin kuin dröm unelma. på morgonen, du Sulla on uni. förstår något från Gud. Och sen du Aamulla förklarar den till någon. ymmärrät De sen förstår jotakin Jumalalta ingenting. ja sitten sä selität sen muille. He eivät ymmärrä och- mitään. Egentligen predikan är inte om kommunikation, bara jag förklarar Enligt vain därför att det julista blev inte så bra Tästä som det aiheesta ska. kommunikaatio, vain selitämistä Därför sitten niin hyvä. att vi kan inte Kun kommunicera. pitäisi, koska me emme Men du voi vet, kommunikoida. Mutta tiedän, että vi är som såna här högtalare. Jag har alltid Alla varit tällaisia, intresserad om högtalarna. Jag har till och med kovaäänisiä. jobbat på en företag som vi Mä oon gjorde verkligen top of the line. tällaisista Bättre än de här kiinnostunut. gjorde vi. Me tehtiin todellakin hienoja kovaäänisiä vielä Det paremmin här- kuin nämä. Tämä Problem. on ongelma. Det hörs ingenting Ei kuulu mitään. av den här. Jag kan stoppa mikrofonen. Voi laittaa mikin Ingenting tähän. händer. Mitään ei tapahdu, När den har inte kontakt. kun sillä ei ole kontaktia. Och jag personligen Minä vill henkilökohtaisesti proklamera en haluan krig mot julistaa individualismen. sodan yksilöllisyyttä Alltså, vastaan, Satan individualismia I sin helvetes vastaan. djupaste gömplats var han nu bor. Jag vet inte Saatana. exakt var han bor. Siellä jossain syvällä Det helvetin är bättre kolossa, att veta missä asuu. var En Gud tiedä. En tiedä, missä hän bor asuu. Parempi än tietää, var missä Jumala Satan asuu, bor. kuin En missä tips Saatana också asuu. för er som Tämä on myös funderar vinkki väldigt teille, jotka mycket mörka mietitte saker. Att paljon pimeitä bättre att asioita, koncentrera parempi på den keskittyä Jesus. Jeesukseen. Men Satan I sin gömplats har upphittat en sån här siellä- tanke som individualismen. Siellä kolossa on Och där keksinyt tällaisen är mänsklighetens största problem. Egentligen, du vet, när han kommer till individualistisuuden, että yksilöllisyyden. Adam och Eva, hälsar första gången. Ja sitten kun hän Det är tulee den som tervehtymään han Adam ja säljer. Eeva ensimmäistä kertaa, tätä hän myy. Du vet, det finns något annat än Gud. Tiedättekö, Vill du siis on vara något olemassa större, du tai muuta själv? kuin, Vill du Jumala. vara något mera? haluatko olla jotakin muuta kuin Finns det en itsesi, sån här haluatko olla jotakin enemmän. sång från 80-talet säkert? Tuo rockilaulu I 80-luvulta wanna be varmaan. somebody. Och sen, Haluan olla joku. den låter I så wanna bra, be alla kan somebody. sjunga med. Kaikki Jag haluavat laulaa, vill vara minä haluan någonting. olla joku. Jag vill inte bara vara en vanlig. En Och halua där olla kommer den tavallinen. att du vill vara något. Haluat olla jotakin. Och Tulee tämä. Haluat olla speciellt jotakin. den, Ja att du vill erityisesti vara se, den että haluat ensam. olla sitä Inte yksin, ihop. ei Så yhdessä. frågan är den att Se, antingen että joko är vi ihop med Gud Jumalan kanssa tillsammans yhdessä, eller tai man väljer sig själv i princip. valitsee itsensä. Du vet, det är det som periaatteessa. Satan valde. Sen saatana Istället av valitsi. Gud, Sen sijaan, että himlen Jumala och taivas hela härligheten. ja koko kirkkaus. Han tänkte att Hän ajatteli, että jag kan vara något annat. voin olla jotakin muuta. Och sen han försöker få med Ja sitä i yrittää den saada mukaan alla som han siihen. kan. Kaikki, jotka hän voi. Och därför den här tiden Siksi tämä aika är inte så bra. ei ole niin hyvä. Vårat religion idag är Meidän uskontomme individualismen. tänä päivänä on Vi ska vara yksilöllisyys, jag. että olla minä, Jag. minä. Och det där är fruktansvärt farligt. Tämä on Om man tänker valtavan nu- vaarallista. Jos ajattelee Du vet, en tanke att jag behöver inget. ajatus, että minä en tarvitse mitään.
Jag vill leva mitt liv Haluan elää elämääni my way. En annan sån. tyylillä. My Väldigt way. känd. Hyvinkin Det tunnettu. är roligt att vara den Toinen. predikanten som inte kan sjunga men alltid kan referera någon sång. Se on kiva olla tämmöinen julistaja, joka ei Alltid osaa kommer någon laulaa, mutta sång aina i voi sin... det kommer från mitt johonkin sinne men jag kan laulun, inte sjunga. Men jag laulun kan tekstiin lyssna. niin kuin Jag kan lyssna viitata. bättre än du kan. Därför att jag Oj. behöver inte sjunga. Mä voin kuulla paremmin kuin sinä, koska My way. Alltså mä voin laulaa. I did it my way. Tein sen mun Jag gjorde det tyylilläni. mitt sätt. Tein sen mun tavallani. Och det här är... Petra sa här i början Petra att sanoi Timo alussa, tar että väldigt allvar de här Timo ottaa predikan. vakavasti nämä Jag tar saarnaat. den med allvar och Kyllä, hon se on behöver säga vakavasti. så Hän därför att jag tarvitsee sanoa näin, skämtar så koska, mycket. koska mä niin paljon Att ni pilailen. förstår också att jag Että tar den här ymmärrätte, med että allvar. otan tämän vakavasti. Jag kan ingenting för den att jag skämtar därför att Ei voi det sille är mitään, roligt että pilailen, att koska se on skämta. hauskaa pilailla. Men den här är fruktansvärt allvarligt därför att vi har valtavan vakavaa, tagit koska me ollaan beten otettu för syötti individualismen. koskien yksilöllisyys. Jag säger inte bara i En sano församlingen vain, utan vi har koskien tagit seurakunta. den som Me on en otettu se niin kuin mänsklighet. ihmiskuntana. Alltså vi har någonstans hittat Me på ollaan att jossakin ja, löydetty meidän tämmöinen, allt är för mig. kaikki on mua varten. Och folk Ja kansa uppmuntrar varandra så att de säger att rohkaisee ja, men du toisiaan. ska tänka dig själv. Sun täytyy ajatella Tänk dig själv itseäsi. nu. Och Ajattele väldigt många itseäsi ja monet mina mun bekanta säger också tuttavista så att sanovat myöskin näin, du vet, että jag lever så att jag kommer näin, inte att että lämna någonting till mina barn. mä de kommer elän att- niin, de kommer att että klara en sig. jätä Jag mitään använder det som lapsilleni. jag har. He Jag tulee ska inte lämna pärjäämään. någonting till mina Mä barn. käytän itse nämä. En jätä mitään lapsilleni. Och alltså individualismen har kommit på den Yksilöllisyys on nivå tullut sille tasolle, att man että tycker ajattelee allmänt ihan att yleisesti, det är okej että se on ihan att ok. inte lämna någonting till Ei ditt jätä eget kött. mitään omalle lihallesi. Och man går till och med så långt att man Menee jopa bestämmer niin att pitkälle, nej, että päättää, jag vill että inte ha något barn därför att jag vill mä en halua ha det lapsia, bra. koska mä haluan, että mulla on asiat Nu är hyvin. jag predikar inte emot Nyt minä de en som julista inte heitä kan kohtaan, få jotka eivät barn. voi saada lapsia. Utan jag predikar för Vaan den att julistan tänk Tälle hur ajatukselle, långt vi har gått. että miten pitkälle me ollaan Människor menty. funderar från historien, sådana här Ihmiset- stora händelser. Varför Kautta Rom historian suuria fall ajatuksia. en dag? Miksi Varför? Rooma Hur är det möjligt? hajosi Det är päivässä? möjligt just Se on mahdollista, genom en sån koska här stor on ollut förändring suuri som muutos, händer joka i smyg. tapahtui Som till exempel det att pikkuhiljaa, alla får ta hand vaivihkaa. om sitt että jokainen eget. Och den här ser man Jokainen saa överallt. huolehtia Till exempel i itsestään. Sverige. ja Ruotsissakin, Har ni upptäckt den att oletteko huomanneet tämän, että föreningar järjestöt har de här sista boomers? on Ta ne hand om viimeiset dem. boomerit. Jag såg någon Hoitakaa heitä, Lions huolehtikaa. Club i den där Näin joku byn Lions som Clubin jag är. siellä kylässä, mistä olen. De är i Gunnars ålder He ovat kunnarin som tar iässä, hand om Lions-klubben där. jotka hoitaa sitä Lions Och sen? Clubia siellä. Ja sitten Ungdomar nuoret vet bättre därför de kan tänka sitt tietävät paremmin, eget. koska he ajatella omaansa omalla tavallaan. Och den smittan Ja tämä finns i kyrkan också. Den finns tauti i on myöskin mig kirkossa. Tämä on myös som minussa. predikar det här. Alltså, Minä, joka julistan man tätä, så lätt tänker sig niin helposti själv. ajattelee itseään. Tänk att om vi Ajattelee, skulle että ta en bild att du vet, jos otettaisiin kuva. Jesus säger själv att vi Jeesus sanoi itse, är että me olemme Guds tempel. Jumalan temppeli. Och sen vi bygger Guds Me tempel. rakennetaan Jumalan temppeli. Här på arken det är så ordagrant därför att niin- vi har fått bygga halva den här själv. Niin kuin Som ihan en kyrka kirjaimellisesti. Me ollaan tillsammans saatu rakentaa vi tää, gjorde det här. Och du vet, näitä när tiloja. man där funderar så att nej men Näissä ollaan ja, rakennettu. jag vill lämna mitt märke. Tehtiin yhdessä, mutta sitten ajattelin, että minä haluan Jag är så viktigt att jag måste lämna jättää mitt jäljet. så att Mutta alla mä kan olin tärkeää, se. että kaikki voivat Du vet, nähdä om vi tämän. tänker så,
Jos me Jag ajatellaan ska näin, visa er. niin voisin näyttää Nu teille. kan det här vara lite svårt att Tämä on vähän filma. vaikeaa niin kuin filmata. Det var så att vi byggde Eli här. näitä me rakennettiin täällä. Och det är den här Ja stora fönster innan den hade tää kommit. Så suuri jag fick en arbete att ikkuna man ska tässä. Minä spackla sain runt työn, omkring täytyy det. tässä Sen kommer jag med pakkeloida. spackelspade. Ja sitten tuli Den här pakkeloimaan. har jag lämnat. Tämän jäljen mä oon Den jättänyt. enda fläckan i hela rummet, det var jag. Se ainut läntti Om du har koko huoneessa funderat on att varför har multa. ingen Jos sä målat oot det där? miettinyt, Vilken dum miksi idé att ei spackla ole på kukaan målen. Det var jag. maalannut, että Jag har pakkeli on maalin lämnat mitt päällä. märke. Mutta se oli multa. Mä jätin merkkini Därför tähän, att jag är så koska viktig minä olen niin tärkeä. att jag måste lämna mitt märke i den Minun här täytyy världen. jättää merkkini tähän maailmaan. Tänk på det. Ajattelepa tätä. Ni vet inte vem målade det här rummet, Te men ette tiedä, jag kuka tämän spacklade den där. maalastan huoneen, Och mutta minä väldigt lätt, det är precis pakkeloin det som tuossa. händer Ja hyvin helposti, när kun vi juuri kun börjar tämä göra tapahtuu, kun vårt. alkaa tekemään sitä När omaansa, du är viktigare kun sinä olet än tärkeämpi den som vi gör tillsammans, kuin mitä teemme yhdessä, resultatet är bara en niin fläck. tulos on vain läntti. Många använder hela sitt liv Monet för käyttää att koko visa elämänsä någonting om sig själv. näyttääksensä itsestään Och det enda som man jotain. kanske Ja lyckas nyt är mitä en ehkä onnistuu skada. on ehkä Och joku därför, vahinko. den här är Siksi fruktansvärt tää on- allvarligt. Tämä on ihan Predikan. valtavan vakava Därför måste vi skämta saarna. också lite. Siksi meidän täytyy myöskin vähän Men pilaillakin. ja, Sekä leikkiä. Mutta det är intressant att on mielenkiintoista. Gud har talat till mig. Jumala on puhunut minulle. Du vet, när jag säger Gud har talat, jag Jag sa hör att inga Jumala on röster. puhunut Utan minulle. det är sådana Minä här en små kuule grejer ääniä, som vaan jag sellaisia vet pieniä inom juttuja, mä mig. tiedän Att sisimmässäni. ja, det här kom inte från mig. Tämä ei tullut Vill bara multa. förklara. Haluan vain Jag skulle selittää. vilja vara en sån Voisi som olla är så sellainen, viktig joka vaan att niin Gud tärkeä, talar että till Jumala mig direkt. puhuisi mulle suoraan. Oj, vad det skulle vara häftigt då Det är ni så alla makeeta. skulle börja, nej, utan ni skulle lyssna mig lite mera. Tämä polvisuista ei, että Det är kuuntelisi det här minua som vielä är tarkemmin. problemet. Mutta on se ongelma. Om du får någonting, den Jos saat jotakin, lätt går upp i huvudet. se helposti menee. Så menee då är vi päähän. fortfarande på din Måste nivå päähän. att jag bara Me känner ollaan ihan att sillä Gud tasolla, talar että till mig tunnemme, että någonting Jumala när jag puhuu minulle känner att den här jotkun, tanken koet kommer inte från mig. ajatus. Och Se ei tuu sista muuta. sommaren egentligen, hela sommaren, Ja nyt Gud har talat koko om kesän aikana Jumala on tjänande. oikeastaan puhunut palvelemisesta. Palvelee. Och jag har en sån här, den är en av tämmöinen- moderna uppfinningar som är helt Yksi underbara är tämmöinen de moderni här keksintö, mahtava, audioböcker. on nämä audiokirjat, Alltså man kan gå runt omkring äänikirjat, och lyssna böcker. että voi kulkea ympärissä kuunnella Och varje bok kirjoja. som jag lyssnar Jokainen på kirja, något jonka mä sätt, där kuuntelen kommer jollain tavalla, tjänande. niin sieltä tulee se Och palveleminen det bara, esille. liksom det är helt okristen. Jag lyssnade en, Se oli ihan tuon seikristillisiä. Henry Kissinger var en sån här Henry Kissinger, väldigt viktig diplomat sista tosi tärkeä diplomaatti. århundraden. Om ni inte vet vem han är, Viime- skäms. Vuosisadan. Viimeis vuosisadan. Skäms. Jos et tiedä kuka hän on, niin häpeä. Henry Kissinger. Henry Kissinger. Alltså, han var utrikesminister i USA. Hän oli Och sen han har USAssa påverkat väldigt mycket politik. ulkoministeri. Kontroversiell person, så jag vet inte Ja om vaikutti jag kan paljon hålla med honom politiikkaa. eller inte. Men Kontroversielli tyyppi. när han en tiedä, berättar om voiko andra olla samaa mieltä vai politiker, en. det är Mutta så hän fint, kertoo på vissa muista han stannar och berättar att poliitikoista. han var verkligen där för att betjäna sitt land. Du vet att han kunde hienoa, vara että- diplomat och vara motsätta Että hän sidan. Alltså oli- de var, teki sitä, että hän de till exempel palveli hade några maataan. diskussioner mellan Ryssland, alltså Saattoi olla joku Sovjetunionen och USA. tilanne, De var kun inte keskustelu kompisar i kalla kriget, ni yngre Neuvostoliitto ja- visste inte det. Ja, De ja var inte USA. bra kompisar. Ja Och nuoret ette du tiedä vet, tätä. där He på eivät andra ole kavereita. sidan Se kan on vara toisella någon som puolella. är så tuff. Voi joku, Och joka sen on har de niin, berättat att han var verkligen och betjänade niin sitt kuin land. kova tyyli, mutta Det voidaan där kertoa hänestä, että hän är todellakin betjänande. Man gör palveli inte sitt eget, maataan. Ei tee sitä utan man omaansa, gör för vaan någonting tekee större. sen jollekin suuremmalle, Och suuremman då takia. Ja börjar det silloin hända något riktigt alkaa tapahtua viktiga jotakin saker. todella När vi tärkeitä inte bara asioita. försöker sätta mitt ei vain fläck yritä på någon vägg. laittaa minun länttiäni
Utan jag vill göra något större. Seinään, vaan Vi går haluan till tehdä jotakin Markus suurempaa. 33-35. Den här är bra. Man måste ta hela biten därför att Markus. bara att påminna att inte så illa att du är som du är. Lärjungar var lika dåliga som du är. Siis opetuslapset Så det oli är uppmuntran myöskin därför att du kan också bli lika underbar som de var. voit tulla yhtä ihanaksi kuin Det kom till hekin. Kapernaum. När Se on Jesus var nu hemma Kun frågade Jeesus han oli dem, kotona, hän kysyi vad var heiltä, det ni talade om på vägen? mitä te Med puhuitte det teg. matkalla? Mutta he olivat För på vägen hiljaa, hade de koska he olivat talat med matkalla varandra puhuneet om keskenään, vem som var den störste. että kuka Jesus satte on sig ner, suurin. kallade de Jeesus 12 och sade istutui, till dem, kutsui ne 12 ja sanoi om någon heille, vill vara den se kun förste haluaa olla se ska han vara den ensimmäinen, siste hänen tulee och viimeinen allas tjänare. ja kaikkien palvelija. Jag kan ta lite till här Voin myöskin puhua senare i Markus 10 och 43. Markus 10, 47. 10 och 43. Markus. Markus 10. Jag ska ta från 42. Då kallade Jesus till sig dem och sade, ni vet det som anses vara folkets ledare. Beter som herrar över dem. Och att deras storman härskar över dem. Men så är det inte hos er. Nej, den som vill vara störst bland er ska vara det andras tjänare. Och den som vill vara främst bland er ska vara allas slav. Människosonen har inte kommit för att bli betjänat utan för att tjäna och ge sitt liv till lösen för många. Jesus är egentligen den ultimata exempel om människan. Och hans exempel här i livet är det ultimata exempel hur vi ska leva. Och jag bara kan inte bli av med den här betjänande. Och den kommer om och om igen, överallt. Betjänande. Och jag är personligen, jag är väldigt orolig om samhället. Jag är väldigt orolig om församlingen. Att vi har börjat smaka den giften som finns i samhället så illa att vissa delar av samhället börjar spricka. Och vi på något sätt förstår inte det. Även i västvärlden. Det har bildats sprickor. Det är som man inspekterar en sån här byggnad och man ser en spricka på väggen och man tänker, det är inte så illa. Nej, det kanske är inte det. Men det kanske är riktigt illa. Vi alltid går på promenad med våran kortare promenad med min fru. En sån här sväng runt kvarteret och lite till. Och där är ett hus, jättelångt tegelhus. Som andra änden av den där huset har böjt lite grann. Typ, jag vet inte, något fel med grunden så att hela hörn har liksom sjunkit ner. Och man ser att den har spruckit bredvid fönster och sen uppe i taket hela vägen. Typ hela huset är sprucken. Man förstår att det här är stora problem därför att grunden är lös. Ja siksi, koska perustassa on därför vikaa, har vi perusta on problem irtonainen, ja siksi on ongelmia kirkossa ja våran yhteiskunnassa. grunden har spruckit. Meidän perusta Och sen man tycker att ja men det går bra Timo. Du ser det är det bästa tiden. Jo, on paras aika ja det är på grund av den som man har byggt. Sen tähden, että hän joka on Men rakentanut. inte på grund av den som man Sen tähden, bygger. joka rakentaa. Därför att man har börjat riva Koska den on alkanut som man har byggt någon gång. repimään sitä, mitä on rakentanut. Om vi fortsätter den vägen, Jos me jatketaan det tätä blir inte tietä, bra. niin siitä ei tule hyvä.
Jag är inte här nu någon domedagens predikant. Semmoinen tuomiopäivän Om jag skulle även vara domedagens predikant, för domedagen är bra för oss. Niin tuomiopäivä on hyvä meille, koska silloin Jeesus tulee takaisin. Men där är den att vi, mutta siinä on se, että me som Kristi tjänare, vi är kallade att betjäna alla. Kaikkia. Vi är kallade att betjäna varandra toisiamme. I kyrkan, om man tänker nu oss bara här. Meitä vain tässä. Där, sen internet. Det finns massa folk som är inte med i den här kyrkan. De är kallade att betjäna i sin kyrka och i Kristi kropp. Och jag säger hela Kristi kropp. Ja koko Kristuksen ruumis. Jag ska bara säga någonting att i Kristi kropp det finns inte olika församlingar eller olika vad heter de, väckelserörelser. Nej, samfund. Det finns bara Kristi kropp. Oavsett hur du tycker om de andra. Kommer de ens i himmelen? Olit sitten mitä mieltä tahansa niistä muista. Jag var hos min vän och han hade pratat med någon och han hade frågat, ja men vilket samfund du är? Han sa, ja men jag är luthersk. Ja, de kommer också till himmelen. Luterilaisessa. Tack så mycket. No hekin pääsevät taivaaseen. No kiitos paljon. Lutherska kommer till himmelen. Luterilaisetkin pääsee taivaaseen. Onpa vet du vem som kommer till himmelen? Mutta kuka tulee Det är taivaaseen? de som säger ja ne, jotka sanovat till kyllä Jeesukselle. Och sen är det så att vi som har sagt ja till Jesus är kallade att betjäna. Det finns egentligen inte något annat väg. Där är den att vi är kallade att betjäna på olika sätt. Men ändå vi är kallade att betjäna. Jag läste här vad Jesus sa om att vi ska inte regera som herrar. Ei herroina hallita. Som i världen, du vet. I världen finns den här möjligheten för diktatorer och sådana. De kan göra vad de vill. Men det är inte så hos er. Den som vill vara störst ska vara alla tjänare. Och om man får den här i sitt hjärta, då är man Kristi lik. Jag hade en hel veckas semester ensam nu. Jag åkte till Finland. Det var inte så superandligt som jag kan få den att låta. Det var mera mitt resa. Se ei nyt kuulosta niin hengelliseltä. Men du vet när man är med Gud så han talar. Och det var fascinerande att jag tänkte att jag vill träffa mina vänner. Men det är så konstigt när den här tjänande har liksom varit så mycket att Gud vill att jag ska betjäna. Nu talar jag om mig själv och försöker lyfta upp mig så att ni ser hur bra jag är. Men det är bara för exempels skull. Nej, det var så att jag gick till min kompis och jag tänkte att jag har inte haft så mycket tid med honom. Jag var avundsjuk till min son som gick hos honom en hel vecka. Jag tänkte, varför kan jag inte gå hos min bästa vän för en vecka? Och min son kan göra det. Och då upphittade min härliga fru en tanke att nej, men visst kan du. Men du vet, han jobbar ju, han har en liten gård och jobbar där. Jag fick en briljant tanke. Jag kan gå dit och hjälpa honom. Och det som händer i människor när du kommer och hjälper på vissa svåra saker som har varit ganska svårt för dem att lyckas att göra. Du vinner deras hjärta.
Sä voitat heidän sydämensä. Alltså det är svårt att hitta människan, vinna människan lika djupt som då när du hjälper på någon sak som du vet, jag skulle göra det här. Jag orkar inte. Och sen det var ett par sådana saker som jag såg direkt. Det klickade att idag fixar vi det här, imorgon fixar vi det här, sen fixar vi det där. Alltså han, och speciellt hans fru. Då fick jag en riktigt bra vän. Sai tosi hyvän ystävän. Kära någon. Hyvänen aika. Vilken liksom hjärtekoppling det blir. Mikä sydämen yhteys siinä tuli. Om man nu tar lite djupare. Så ottaa tätä vähän syvemmin. Och viktigare. Ja tärkeämmin. Janne kom och berättade om Sami och Hanna. Samista ja Hannasta. Så de är för mig. Att minulle. Ni vet, när min son dog. Kun minun poikani kuoli. Så de hjälpte he auttoivat allt. Kaikessa. De fixade he järjestivät allt möjligt i begravningen. Jag hade så pass mörkt att jag vet inte vad behöver man göra. Och sen Sami ringde mig varje dag. Ja Sami soitti mulle joka päivä. Bara höra, hej, hur är det? Hej, miten utan någon sån här, du vet att berätta mig. Kerro nu mulle. Nu ska vi titta det här som en krisprogram. Utan han ringde som en vän. Hej, hur är det? Hej. Och ibland jag sa, nej, jag vet inte. Okej. Inga krav. Ei mitään vaatimuksia. Det var en sån. Där lärde jag någonting från av vänskap. Ystävyydestä. Vilken underbar människa. Mikä ihana ihminen. Och sen när jag började stå på mina egna ben, då ringde han kanske varje vecka. Hän soitti sitten ehkä kerran viikossa. Bara kolla. Vain tarkistaakseen, että miten on. Utan någon krav. Miten menee. Och den lämnade i mig en sån se jätti minuun sellaisen paikan, että du vet, man skulle vara redo att göra valmis tekemään vad som helst. Melkein mitä tahansa hänen tähtensä. Välsigna på något underbart siunata jollain ihmeellisellä jag kommer nog att få mina chans också. Mä varmasti tuun saamaan mun mahdollisuuteni, uskon. Men sådana människor gör ett märke till Guds rike. Jumalan valtakuntaa, jotakin, mikä jotakin pysyvää. Det är den som är grunden se perusta, som vi kan bygga på. Mihin voimme rakentaa. När vi lär och beter på det sättet, kun opimme tällä tavalla käyttäytymään, då kan man börja bygga på den så att huset spricker inte. Talo ei halkea. Och det är inte något som man målar på bara så här. Ei niin, että vain maalaa sitten päälle. Det viktigaste här. Vaan tärkeintä on se är den här grunden håller. Perusta, että se perusta pitää. Och det är den betjänande som kommer från hjärtat. Jag kommer ihåg vi gav någon gåva till dem och tackade från vårt hjärta att det här har varit så underbart hur ni har hjälpt oss. De hade lite svårt att förstå nästan. Du vet, vi gjorde inte den därför. De hjälpte oss därför att det var kärlek. Det finns ingenting att, okej, nu ger jag dig 1000 spänn som en tack. 1000 kruunua kiitoksena. Den har ingenting att göra med kärlek. Ei sillä mitään tekemistä koskee rakkaus sen kanssa, vaan det som de gjorde för oss mitä he tekivät meille oli av ren kärlek. Puhtaasta rakkaudesta. De har ju massa barn och jättemycket jobb. Nyt heillä on monta lasta ja paljon työtä. Själv. Heillä itsellään rakkaa tehdä kaikkea tämä. Och de hjälpte oss i den mörkaste stunden som jag har haft i mitt liv. Viimeimmällä hetkellä, mitä mun elämässäni on ollut. Och det öppnade en plats i mitt hjärta. Som är paikan sydämelläni, tai hyvänen aika. Och det är där som vi är kallade. Siihen me olemme kutsutut. Att betjäna tillsammans. Palvelemaan yhdessä. Det är inte så att vi är tvingade. Me ollaan pakotettuja. Utan vi är kallade. Me olemme kutsutut. Jesus gav exempel. Jesus antoi esimerkin. Och vi följer den så mycket som vi följer. Så mycket som vi vågar följa.
seurata. Jag har för mig att det var det var den här första Petrusbrevet. Ensimmäinen Pietarin kirje. Första Petrusbrevet 5:1. Det här var samma tanke som Jesus berättar. Sama ajatus, mitä Jeesus kertoi. Nu uppmanar jag de äldste bland er. Jag som själv är en äldste och en vittne till kristni lidanden och som också har en del i den härlighet som ska uppenbaras. Vi härdar för Guds jord hos er och vakar över den, inte av tvång utan frivilligt, så som Gud vill, inte för egen vinning, utan med hängivet hjärta. Uppträd inte som herrar över den som anförtrotts er, utan var fördömen för jorden. När den högste härden sedan uppenbarar sig, så ska ni få härlighetens segerglans som aldrig vissnar. Lika som ni yngre underordna er de äldre, och ni alla klä er i ödmjukhet mot varandra. För Gud står emot det högmodiga, men ger nåd och det ödmjuka. Ödmjuka er under Guds mäktiga hand, så han upphöjer er när tiden är inte. Och kasta alla era bekymmer på honom, för han har omsorg om er. Han kommer och upphöja oss när tiden är inne på hans sätt. Du vet, om vi följer hans väg, då kommer vi att bli upphöjd på hans sätt. Och den blir hållbar. Och där är så annorlunda. Du vet, man kan göra den här om man tänker kortsiktigt. Kortsiktigt individualismen är absolut bästa väg. Ta allt för dig så snabbt som du kan och bry dig inte om de andra, därför då hinner du samla mycket, åtminstone en stund. Kortsiktigt. Men långsiktigt, mutta pitkällä tähtäimellä den är absolut katastrof. Tai ihan katastrofi. Långsiktigt, pitkällä det är tähtäimellä se on av palveleminen kärlek, av rakkaudesta, frivillighet, som kommer att bära en sån segerglans. Det är som, du vet, för oss, det här orden betyder inte någonting. Det är det som är så svårt att sälja den här idén till samhället idag. Är att om du betjänar Gud, du får en segerglans. Vad är det för något? Mitä se on? Men tänk lite att golf, de som är bästa, ne, jotka ovat parhaita, de kan vinna Masters. Och sen de får en sån här sitten he saavat tällaisen flaska pullon. Som står, siinä du lukee, har vunnit Masters. olet voittanut Sen man bär Mastersin. den här flaskan Sitten kantaa sitä som om det pulloa. skulle vara världens viktigaste sak. Ne kantavat sitä niin kuin se olisi maailman tärkein asia. Eller om man vinner olen Tour de voittanut. France, Tai voittaa man Tour får de en sån här France. gul väst Saa sellaisen som står Tour de keltaisen. France och någonting. Det var den här ena killen som livet. vann 7 gånger typ och dopade sig så mycket att Tour de France. till slut han förlorade alla dem. Men jag har sett när han satte på Instagram den där bilden att här är jag och chillar med mina vinster och hade en bild på alla de där Tour de France-tröjor. Ja, han testade den vägen när man bluffar allt som man kan. Kortsiktigt den var väldigt bra. Eli Och sen lyhyellä tähtäimellä se rasade oli det tosi hyvä, allt mutta sitten ner. kaikki se romahti. Därför är faktiskt väldigt intressant. Ja se on tosi Jag mielenkiintoista. rekommenderar er. Lyssna Suosittelen då teitä, på että dem kuuntele heitä, som är jotka förlorare. ovat häviöitä. En av bästa podcast som jag har lyssnat var just den här
parhaista podcasteista, mitä mä oon kuunnellut, oli tämä. Som vann Tour de France så många gånger och dopades. Tour de France. Armstrong, där kom det. Armstrong var på en podcast och berättade om den och den där tvungen. Han måste vinna. Du vet att det är inte som vanliga människor att okej, ibland förlorar du, han måste vinna. Och till slut man gick på den vägen att man måste vinna oavsett vad. Och det är så bra att höra när den har gått sönder. Det är den som är vägen. Om du väljer individualismen, det kommer att gå sönder. Se hajoaa. Se tulee hajoamaan. Helvete behöver inte Satan som en regerare där som piskar alla, som gamla andliga bilder. Vi har en sån här kyrka på Petäjävesi. De var tvungna att censurera en del av den bilden de har hyvlat av den. Det var så hemskt. Men bara den övre delen av helvetet syns i bilden nu för tiden där alla demonerna piskar. Det behövs inga demoner i helvetet, bara människor som tänker sig själv. Siis helvetiin riittää vain ne kaikki ihmiset, jotka ajattelevat pelkästään itseään. Det är ren helvete direkt. Se on puhdas helvetti jo om det inte finns de med. Ja heti. Det finns är det i Uppenbarelseboken den här ungefär de ord att tills den har tagits bort som håller de här sakerna inte händer. Och den som håller att saker inte händer värre är Guds folk i den här världen. När vi är borta och när den uppdrag betjänande är borta, då är det slut. Då släpper helvete lös i den här jorden. Men tills det, vi har uppdrag. Vi ska betjäna. Och vi ska betjäna i den här kyrkan. Vi ska betjäna i Kristi kropp. Och vi ska betjäna överallt. Och det där är också den att där kan man känna till Guds folk. Tunnistaa Jumalan kansan. Jag gillar sådana här camping. Tittar mycket på YouTube och sånt. Gör väldigt lite det. Vi pratar med Mia ibland om så här. Man bygger sitt bil och har soffa där i bilen och sen åker någonstans. Och campingfolk har en sån princip att när du är någonstans, du lämnar den platsen bättre än när du kom dit. Mutta kun on camping, sitä jättää paikan paremmaksi kuin se oli. Och den är väldigt lätt att ta för hela Kristi kropp. Överallt du kommer, du lämnar platsen bättre än det var innan du kom dit. Oavsett vad den är. Det är just det är så flummigt att hitta från Bibeln att vilket jobb ska jag göra? Det finns tips till slavar. Att hur ska ni bete er? Och tips till slavägare. Och där tar man nu för tiden den här tanken att men Bibeln den är rasistisk, den dömer inte det. Nej, den är skriven i en tid som du kunde sälja dig själv som en slav när du var helt. Du vet, det fanns inte svensk system i Rom. Bara lite om historia. Ruotsalaista systeemiä Roomassa vähän. Historia otetaan nyt vettä. Så jättemycket. Det var så att i Rom, när du inte hade någon peng, det finns ingen som ska hjälpa dig. Så har det varit faktiskt i hela historien. När du inte har någonting, då har du ingenting. Det finns ingen som hjälper om det inte finns någon betjänande människa som vill hjälpa dig. Och då hade man den här möjligheten att sälja sig själv till en slav för mat. Och då finns det råd att Paulus skriver till dem som var där att kära någon, slå inte dem där. Och du som är slav, gör ditt bästa. Lite den råd som jag också säger att lämna platsen bättre än det var innan dig. Och till soldater
ser man också att ni ska inte bluffa vad det nu är. Ja sitten sotilaille neuvotet, älkää huijatko, älkää vet de redan var soldater. Det finns soldater i den här världen tässä maailmassa, som jobbar i krig som är troende. De bär framför Gud Jumalan edessä den ansvaret av det som de gör. Siitä, mitä he tekevät. Det är Guds nåd som frälser, inte den jobben som vi gör. Työ, jota me tehdään. Men vi ska göra av allt som vi är den bästa siitä, mitä me som ollaan, vi se paras, kan. mitä me voidaan. Och det där är så viktigt därför att se on nyt niin tärkeää. I det här samhället, det här biter inte. Det här är så svårt att förstå för människor att just det som jag sa i början, att jag predikar här och jag verkligen känner att den här är från mitt hjärta. Och sen att få den här och bli in i ditt hjärta så att du får den som från Gud. Inte från mig. Alltså, det här är det som Gud talar till sitt folk väldigt mycket i Bibeln. Det är det som Jesus själv lämnar till sina barn. Att ni ska vara de som betjänar överallt. Du vet, ledare, johtajat. Jag är också ledare här. Minä olen myöskin johtaja täällä seurakunnassa. Jag är äldste. Minä kuulun vanhimmistoon. Och sen jag är omsorgspastor. Jag olen huolenpitopastori. Det är härligt att här vi har lite svårare att täällä meillä on vähän vaikeampi som herrar. Hallita herroina. I sån här församlingen. Täällä itse asiassa seurakunnassa. Men jag ser mycket problem. Mutta näen paljon ongelmia. Som egentligen gör ont i hjärtat. Jotka oikeastaan tekee kipeätä många människor. Monet ihmiset. Tänker den här betjänande så att jag vill ta det som är kul sitä, että hän ottaa sen, mikä on mulle kivaa. Man frågar att skulle du kunna hjälpa på den här? Nu har vi behov på det här. Man säger nej. Ei. Det här är bra för mig. Jag känner att jag gör det som jag känner är bra. Mä koen, että mä teen sitä, mikä on mulle hyvää. Okay. Det betyder att någon annan tarvitsee sitä, että får joku göra det muu jobbet då. saa tehdä sen työn sitten. Men det kan vara så svårt att hitta. Mutta se on vaikea löytää joku toinen. Du vet, vi är alla Guds me ollaan kaikki Jumalan om man väntar att vi behöver den här stora profeten som ändrar världen. Joka muuttaa maailman. Den stora profeten är ni. Mutta se suuri profeetta alltså vi är alla på det där jobbet. Me ollaan kaikki tässä työssä. Lyssnade en bok på den här underbara tästä apparaten som man kan lyssna böcker om Billy Graham. Et voi kuunnella kirjan. Billy Grahamin kirja. Han är mäktig. Guds man. Han är väkevä Jumalan mies. Man måste säga att jag tror att jag kommer inte på den nivå. Mä en usko, että mä tuun tälle men tasolle. Den attityden för betjänande är imponerande. Se on vaikuttavaa. Lite svårt att ta så stor exempel som Billy Graham. Han är lite som näin suuri esimerkki kuin Billy Graham. Hän on vähän niin kuin Paavali. Men ändå, alltså, i våran tid var en Billy Graham som var så underbar. I slutcitatet där någon sa just det att vem ska ta hans mantel? Vem ska göra den som han gjorde? Och han sa så bra att nej, det är ingen. Hän sanoi, että ei kukaan. Det är ingen som ska göra den därför att han var på sin tid. Koska hän oli aikansa varten. Billy Graham. Se oli se. Sen kommer det någon annan som kommer att göra något, men det är något annat. Det är kanske du. Och egentligen det är du. Som Billy Graham själv sa, att han gör den här massevangelisationen. Och han tyckte det är bra och så. Men lika viktigt är den en till en.
se yhdeltä yhdelle. Och det är precis det som du se juuri sitä, gör. mitä sinä Och det är teet. det som jag gör. Mitä minä teen. Jag berättar om Jesus till Minä kerron någon som Jeesuksesta jag jollekulle, träffar. jonka tapaan. Där betjänar vi. Tässä me Och sen palvelemme. kommer vi här i kyrkan. Jag vill Se tuli tänne seurakuntaan. påpeka lite mer Jag om haluan det här osoittaa vähän betjänande hiukan i tätä kyrkan. Därför att jag har sett att det är seurakunnassa. en Mä oon nähnyt, problem. että se on ongelma. Därför att det kombineras med individualismen. Koska se yhdistää Jag vill göra det som jag individualistisuuteen. vill. Minä Ganska haluan tehdä många gånger sitä, man mitä minä hör haluan. också såna här kommentarer usein att ja, men jag vill kuulen tämmöisiä predika eller jag vill predika Haluan mera. julistaa enemmän. Jag själv Minä ingår i itse den klassen som kuulun tähän har luokkaan. varit sånt. Mä oon ollut sellainen, Därför att jag tycker att det här är så fint. koska minusta on niin hienoa. Jag får höra mitt röst. Minä saan kuulla omaa Det är ääntäni inte tässä. underbart och ni alla Eikö vill sekin höra ihanaa, mitt että röst. kaikki Därför att jag haluatte är så kuulla ääneni, fruktansvärt bra på det här. koska mä oon niin valtavan hyvä tässä. Nej. Ei. Det som var väl egentligen det som var Se, så mikä hemskt oli- för mig var att när min son dog, Mikä oli niin kauheata, alla kun mina poikani drömmar kuoli. gick i frysen typ. Kaikki De är mun fortfarande där. Jag har inte unelmani fått det öppet. pakastuivat. Så jag Ne drömmer on inte sielläkin vielä. att göra saker längre. Ei se ole niin avoinna. Jag Mä en enää bara unelmoi gör. tehdä asioita, mä vaan teen. Det är lite tungt det här. Tää on vähän raskasta. Du vet, ibland du får så mycket stryk Joskus i saat niin livet paljon elämässä att selkää, du vill inget et särskilt. sit Ja halua oikein fortfarande, jag mitään. vill inte något särskilt Yhä mycket. mä en Men halua jag vet juurikaan på något mitään. sätt att Mutta tiedät, että jollain tavalla jag behöver göra det som jag kan. mun tarvitsee tehdä Därför sitä, att mitä det är mä rätt. pystyn, koska se on oikein. Jag skulle påstå att det här som jag har lärt är något gudomligt. Ja voi Jag ska väittää, betjäna että i mitä den här opin, position som jag har. se on jotenkin jumalallista. Till Että voin exempel, jag sillä predikar då tasolla när jag får möjligheten att predika. Och jag tycker palvella. att den Että har julistaa varit silloin, kun saa mahdollisuuden utmärkt palvella. bra Niin kuin att få julistaa. inte så mycket. Jag Se on förstår tosi inte hyvä, kun ei pastor ole saanut Linda niin som kan paljon. predika så många gånger. Därför att jag känner att Et voi ymmärtää pastori Lindaa, että kun hän och det finns inget julistaa annat niin att monta ge kertaa. där. Som gammal ja koen, että itse ketchupflaska. ettei ole man enää måste ge stryk på den och sen kommer paljon enempää lite annettavana. grann. Så det här är det Så sista som jag kan ketchuppipurkki. spruta till dig. Sitä niinku Jag gör mitt bästa. lyö sitä ja yrittää puistaa det ja som- sitten lopulta tulee pikkusen Jag vielä har på något esiin. sätt lärt i den Teen här parhaani. processen att Mutta olen tässä när man inte prosessissa längre oppinut, että kun drömmer ei enää att jag unelmoi, skulle kunna vara framför människor och että minä visa olisin hur bra ihmisten jag edessä ja är. näyttäisi, miten Utan hyvä minä olen. jag känner att Mä koen, että jag ska betjäna med den här som jag mä kan palvelen göra. sille, mitä voin tehdä. Då har de här predikorna Silloin nämä- blivit också äntligen Tästä bra. saarnoista vihdoinkin tullut hyviä. Förut det var mera mig i Aikaisemmin den, se oli, därför att det var että mera enemmän mina minulle. drömmar i den. Koska niissä oli mun unelmia niissä Men nu är det sisällä, mutta lite nyt se grann on mera vähän Gud, därför enemmän att jag Jumalaa, koska har fått mitt mä oon plats saanut i mun ljuset paikkaani valkeudessa. tillräckligt. Och jag hoppas att någon gång tarpeeksi. de här drömmarna Ja ska toivottavasti väckas upp toivottavasti nämä igen så att man unelmat kan saisi få taas mera herätä, että saa glädje i enemmän livet. iloa elämään. Men tills den, jag Mutta siihen vet mitt mennessä minä tiedän kallelse. kutsuni. Jag pratade om den här grunden. Puhuin tästä Den grunden är perustasta. betjänande. Se perusta Och on palvelu. jag förlorar någonting som gör jotakin, mig en sån joka tekee- sår att jag vet antaa mulle inte vad sellaisen ska haavan, man että en tiedä, göra mitä tekee i tällä. livet, hela Mitä tekee livet. elämässä, koko elämässä. Som... Nej, vi går inte där. No ei mennä tähän. Ei. Nu måste jag backa. Nyt täytyy Annars peruuttaa. skulle min fru visa. Mutta Sluta, säg mun inte vaimo det näyttäisi, där. älä sano tota, Då älä gör vi sano. inte den. Me ei tehdä tätä. Det är bra att hon är här och tittar. Hyvä, että hän on Jag täällä bara katsoo. måste kolla. Mun täytyy aina Viss tarkistaa, että censur behöver vi alla. tietty Så är det. sensuuri me kaikki tarvitaan. Näin on. Eller hur Mia? Ja. Vai eikö vain Så. Mia? Kyllä. Jag med. Så jag sa inte det som Jag jag med. tänkte säga. Men Sanoin ändå, sen, du vet, när man går i en djupet, ajatellut. man kan bli så Mutta voi mennä besviken. niin syvälle, että voi niin Man kan pettyä. bli så besviken. Voi olla niin Och pettynyt, uppdraget är detsamma. mutta tehtävä on kuitenkin sama. Det känns så konstigt. Tuntuu niin Varför kummalliselta. är det så här?
Men förklaringen är ganska enkel. Som jag läste de här bibelställena som man säger frivilligt. Että vapaaehtoisesti. Ni ska betjäna frivilligt. Palvelkaa vapaaehtoisesti. De som är ledare, inte som herrar. Och de som är ynglingar, yngre, de ska underordna. Därför att de ska lära. Betjäna också. Så att oavsett vad händer i livet, uppdraget är densamma. Och den här har hjälpt väldigt mycket mig därför att jag liksom förlorade. När man inte ser stiget, då vet inte vad ska jag gå. Det är som en dimma. Men jag kan se ett par steg framför och det är betjänande. Okej, vad ska jag betjäna då? När drömmen är borta om den här att jag ska vara stor Guds-predikant. Den är borta nu, den dog. Det var en fin dröm. Men den är borta. Nu kan jag betjäna där som jag är. Lämna platsen lite bättre än det var. Och den här funkar i var som helst. Det är det som är så bra med den här. Det är det som är så bra om man grundar in i ordet. Att det funkar oavsett vad händer för dig. Man har den här, det är sista tiden, vad ska vi göra? Du ska betjäna. Tills man börjar vara lite lätt och börjar flyga upp till himmelen hos Gud eller något annat. Alltså man betjänar tills det. Man behöver inte sluta heller att man ser att oj, det är onda saker i världen. Det har alltid varit onda saker i världen. Förstår ni? Det är jättebra i världen just nu. Vi hör om kriget och naturkatastrofer och allt möjligt. Det är jättebra i världen. Det har aldrig varit så här bra som nu. Igen lite historia för er. Alltså, läs om Mongoliet. När de kom över, de hade inte ens tank. De red med hästar och dödade så mycket i världen att den här klimatet ändrades. När det var så mycket mindre folk. Det var så hemskt att det var ingen att skriva om att hur hemskt det var. Därför de var redan döda. Ei ollut ketään, joka kirjoittaisi, kuinka kauheata oli, kun he olivat jo kuolleet. Jag gillar att säga så här. Musta on kiva sanoa näin, kun ihmiset ovat, että oi... Det är så hemskt, och vad ska Putin göra? Jag vet inte vad ska Putin göra. Men tills det som jag fortfarande andas, jag har uppdraget, jag ska betjäna. Minä palvelen. Så om vi snart snackar ryska här, de råkar vinna oss på något sätt. Vad ska vi göra? Tässä Venäjä, että jos se voittaisi meidät. No mitä tehdään? Me palvellaan. I den position som man har. Siinä asemassa mikä on. I den möjlighet som man har. Mahdollisuus joka on. Nu, jag gillar inte heller den här tanken att kristna råkar hamna i fängelser och sånt. Jag vill inte det. Jag gillar god mat. Jag gillar värme och bra säng. Mä en pidä siitä, koska mä tykkään, että on lämmintä, hyvää ruokaa, hyvä sänky. Om man nu råkar hända så att man skulle hamna där. Vad ska man göra där? No mitä tehdä siellä? Palvella. Du vet, den här predikan kommer att någon gång sluta om jag hör att ni har tagit emot. Jag håller er som en gisslan tills det. Kun kuulee, että olet ottanut vastaan, mä pidän teitä panttivankeina nästa siihen dagens asti. nyheter är gisslan i arken. Huomispäivän uutiset en invandrare som hotade folk. Panttivankeja Arkenissa. Jag har bomben här framme. Maahanmuuttaja uhkasi ihmisiä. Hänellä on pommi tässä edessä. Mulla on tää pommi. Den är bombsäkert. Tää on pommin varma. Alltså vilken god sak det här är att oavsett vad händer jag kan betjäna. Det är Josef var stort. Josef är bra exempel. Och Daniel. Och det råkade hända ganska illa för båda dem. Och sen oavsett vad de var, du vet de var i fiendesland. Då är man sådär, fiendesland, jag ska vara emot. Jag ska vara emot, jag gömmer en bomb någonstans under kungen. Minä vastustan heitä, laitan pommin. Eller stoppar en kniv i hans huvud. Nej, man betjänar i den plats som man är. Man gör sitt bästa. Ei vaan palvelija teki parhaansa. Ensin Jumalalle. Sen till Guds folk.
sen till sitten alla. Jumalan kansalle ja sitten kaikille. Vi är kallade att Me vara olemme välsignelse kutsutut till olemaan alla siunauksena kaikille. och betjäna oavsett Ja vad som händer. palvella huolimatta siitä, mitä tapahtuu. Han har lovat att vara med Hän on oss. luvannut olla kanssamme. Det är det som är Se underbart. on ihanaa. Jag ska ta en till exempel om mig. Otan esimerkin Jag gillar minusta. mig. Minä pidän itsestäni. Så jag har... Det är kul att predika om On människor kiva som inte julistaa lyssnar ihmisistä, dina jotka kuuntelee predikningar. Så niin min brorsa kommer saarnojasi. nog aldrig höra Veljeni min tuskin predikan. tulee kuulemaan mun Så då kan saarnaani. jag berätta om min Ja voin brorsa. kertoa Min veljestäni. brorsa är sån som Veljeni jobbar on sellainen, joka tekee 24 työtä timmar om dygnet. 24 Vi tuntia har samma vuorokaudessa. mängden timmar oavsett. Ja meillä on Så han sama jobbar. tuntimäärä. Mutta hän Ibland tekee töitä. ordagrant, han jobbar hela natten. Han bygger såna Toisinaan här hän rallybilar. rakentaa koko yön. Ibland det är så att någon rakentelee kommer, ralliautoja. nu Joskus måste det joku tulee ja vara sanoo, että imorgon. se Och täytyy då olla jobbar man över huomenna. natten så att den är Se tekee färdig. yöllä töitä, että se on Och det är lite aamulla svårt att valmis. träffa brorsan Se on vähän därför att vaikea han tavata veljeä, jobbar. koska Så hän jag tekee tänkte, hur ska töitä. jag träffa miten brorsan? tapaan Och veljeni? till och med kunna prata voisi lite. puhua Jag frågade, hiukan. hej, Kysyin, jag kommer nu i mä Finland. tulen nyt Har du något Suomeen. jobb att Onko göra? jotain työtä tehtäväksi? Det var ganska bra. Joo, Alltså det hyvä. var länge sedan när jag Se oli hört hyvä, kun min olen brorsa säga kuullut till veljen mig, sanomaan mulle, että kiitos, tack så mycket. kiitos paljon. Fixade lite trappor hos honom i Mä hans vähän hus. niin kuin Och korjasin då portaita hänen talossaan. får du öppning. Ja silloin saat niin kuin Då får avauksen. du öppning in i Saat hjärtat. avauksen Då när sydämeen. man har betjänat lite, Kun on palvellut då kan man hiukan, prata lite. voi vähän puhua hiukan. Det här är en tips. Det här är Ja, en av vinkki. näst sista. Tämä on Så toiseksi det här är viimeinen. mot slutet nu. Tämä alkaa nyt mennä loppupuolta kohti. Var i frid. Ole ihan Jag rauhassa. vill också få min fika. Mäkin haluan kahville. Men det här är en, med allvar ger jag den Ihan här vakavasti tipsen. Att annan du tämä kan betjäna vinkki. Että människor. voit palvella Testa. ihmisiä. Testa lite mindre. Säg Testaa inte hiukan att jag vähemmän. kommer och Älä jobbar sano, en että minä vecka tulen åt dig. Utan teen säg, töitä behöver viikon du suvuna, någon vaan lite että hjälp på någonting? haluatko sä apua jossain, tarvitko? Jag testade också en granne flyttade Eräs naapuri hos oss. muutti De har redan flyttat bort meidän luo. därifrån. Alltså inte flyttat Sinne. bort, flyttat i en annan hus. Mutta he ovat nyt muuttaneet Det toiseen var taloon. så smidigt Mutta att se oli komma niin- och fråga när de flyttar och är He muuttivat jättetrötta. tosi Precis på den väsyneitä. fasen. Det kommer den siinä fasen vaiheessa, när man kun tulee se vaihe, flyttar. kun Man är så muuttaa, trött. Då kommer on niin man och väsynyt frågar, ja hej, sitten kysyy, kan jag hjälpa ei, er? voiko auttaa Och bära lite teitä? grejer. Ja kantaa vähän tavaroita. Jag tog typ en soffa och Yksi sohva en ja stol, något sånt. yksi Par tuoli. grejer. De var Pari juttua. jättetacksamma. He olivat niin Därför att jag gjorde den på kiitollisia, rätt tid. koska tein sen oikealla ajalla. Och då direkt hade Ja jag sitten sått heti en olin bra kylvänyt sed hyvän för siemenen. dem. Och vi hade heille aldrig ja någon meillä. problem med de grannarna. Eikä ollut koskaan mitään ongelmia näiden naapureiden kanssa. Du kan så Voit kylvää din betjänande som en bra palveluasi, sed. joka on hyvää Och det kan kylvösiementä. du göra överallt. Se voi tehdä ihan Vilket sätt kaikkialla, som- millä tavalla. Alltså det kan vara vad som helst. Se on ihan mitä vaan. Nu är det så att Nyt on näin, että jag berömmer inte om mig själv om de En här nyt sakerna. kerskaa itseäni Därför att nu alla ni itsestäni ska ringa näistä till mig asioista, och että be sitten hjälp soitatte på mulle ja olika pyydätte apua saker. eri Som jag asioihin. sa, min Kuten brorsa sanoin, jobbar 24 timmar. Veljen tekee tätä Jag 24 kör tuntia. mycket mindre. Minä paljon vähemmän. Jag sover faktiskt på nätterna. Minä nukun öisin. Och sen ofta jag är latare. Ja Mycket sitten mä- latare än min brorsa. Så vi Ja är sit mä inte oon usein helt paljon samma. laiskempi kuin Så veljeni. ring Ei inte olla mig. samanlaisia. Älä mulle soita. Jag försöker ge en exempel så att Haluan jag antaa skulle esimerkin, inte että- behöva göra alla jobb. Ettei mun tarvitsisi tehdä kaikkia Men töitä. du vet, ibland är det så också att du kan inte Mutta joskus on göra näin, että sä helt et voi enkelt tehdä fysiskt de där sakerna. Som, fyysisesti någon skulle näitä behöva asioita, hjälp. että joku tarvitsisi men apua. du kan hitta på något. Mutta voit löytää jonkun. Och det är det som är så gudomligt. Se on Och de jumalallista. är som Guds gärningar Olet niin kuin när Jumalan du tekoja, betjänar. kun Jag palvelet. uppmuntrar också att betjäna i Ja, kyrkan, myöskin till och med de här jobbiga palvelemaan grejerna. Jag har pratat med seurakunnassa. Mia som hon har rakat rensat asiat. toaletter här. Niin kuin Det är ne konstigt Mia, hän att- sivosi Varför är vessoja. det bara en som rensar där toaletterna? Miksi vain yksi Ni puhdistaa är ju vessat? jättemånga. Teitähän on Jag har tosi provat monta. någon gång, det är inte så jättesvårt. Mä oon joskus kokeillut, se on niin Man har en sån här vaikeeta. borste. On tämmönen Om harja. ni vet ni det här. Te Toalett tiedätte. är den som du
Vessa on se, mihin lägger all skit. Laitat kaiken sonnan. Och sen man kan rensa den. Sitten Man har sån här medel som man sprutar där. Du gör det hemma. Du kan göra den i andlig hem också. Ja sitten, bara som en tips och en bön från Mia. Teet tätä kotona, niin tee myös hengellisessä kodissa tätä. Det är möjligt. Vinkki Mialta, tämä on Ja mahdollista. möjligt att betjäna i den där platsen som är inte kanske så roligt. Därför att en gång i rätt tid Gud kommer att upphöja dig. Och det är det som är hemligheten om man vill växa till större. Suuremmaksi. Det var en bra slutcitat. Oi, tää oli hyvä loppusitaatti. Nu jag gjorde den bra. Nyt mä tein tämän hyvin. Yes. Halleluja. Halleluja.